kolla den där skulle man få sen. Kolla, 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 där är det samma. Hej då! Hej då! Hej! Rätt med vad jag gör. Kolla, motståndare. Thank you.
Och pojkar 13 plus 50 på matta 1. Kommer även att börja med ny viktklass på matta 2 och det är flickor 15 minus 57, flickor 15 minus 52, flickor 15 minus 48. Och just det, på matta 1 kommer även P13 minus 34 att börja alldeles strax. Så att ni kan göra er beredda. Yeah.
Ja, men ni har inte kommit upp. Hon har det kvar nu, ja? Och Lars Johan har kommit. Det är du, Magnus. Ja. Yeah.
Kommer du ha? Ja. Jag såg inte det själv, men det var en snygg kast, hörde jag. Thank you.
Ja.